Shalom godingar. Nu är vi i kyrkan, The Kingdom Faith Church. Vi ska precis vara med på ett bönemöte här. Och det är mycket folk som är redo. Han är svensk. Idag har vi haft fullt upp. Vi har gjort många olika grejer. Hello James! Hello! Say hi to YouTube. Hi YouTube! This is gonna be an awesome night of victory and prayer. En fantastisk kväll. En fantastisk kväll av bön. Vi kommer ha någonting som vi kallar victory in prayer. Genombrott i bön. Eller seger i bön. Och tror det kommer bli helt fantastiskt. Idag så har vi haft introduktion för våra lärjunga grejer, discipleship course. Så vi har fått våra grupper som vi kommer samtala med. Så vi hängde med våra grupper och talade med dem. Och hallå, det är lovsångsledaren. Ja, så vi har haft en fantastisk dag. Vi träffades i grupperna och berättade våra vittnesbörd. Sen efter det så hade vi två lektioner med Pastor Colin om Johannes evangelium. Så vi gick igenom första kapitlet till Johannes evangelium, eller för Johannes evangelium. Det var extremt givande, extremt bra, och man förstår verkligen djupet i Guds ord och hur viktigt det är att förstå att Jesus faktiskt är Guds son. Sen så har vi vidare, vi hade ett möte med Pastor Jonathan där vi snackade. Eller det var de andra ledarna också. Okej. Det här är mina studentkompisar, mina älskade nya vänner. I vilket fall som helst så efter lektionen med Colin så träffades vi. Så vi kommer göra olika grejer på eftermiddagarna. Jag har ansökt till lovsång, att jag ska utvecklas i lovsång och liksom pröva ut piano och gitarr och såna grejer. Så jag hoppas på det. Också få ännu mer undervisning av Pastor Colin. Men jag kommer berätta mer om det när det närmar sig. Så egentligen, ja, jag var på banken också. Det var nice. Spelar inte så stor roll. Sen har jag gjort lite arbete i köket och nu är vi här i kyrkan, Kingdom Faith Church in Horsham. Och nu ska vi ha en kväll av bön och tillbedjan. Alla tre olika församlingar i Kingdom Faith-nätverket kommer hit ikväll. Så både församlingen från Worthing, Horsham och såklart Crawley också. Så vi kommer ha en fantastisk kväll. Genombrott i bön. Så nu hoppas vi att vi verkligen får komma in i Guds närvaro och prisa honom, lyfta upp hans namn och leva i övernaturlig seger i bönens kraft. Så Gud välsigna dig, ha en underbar kväll, ha en underbar dag, så ses vi när vi ses. Hoppas ni har hört någonting från detta. Det här är från Kingdom Faith Church i Horsham.